Ja, vi börjar med en liten, en stor, jag vet inte ens vad de heter, till liksom, de har ju siffror och sånt där, olika bokstäver, men en liten och en stor, sen en liten till tror jag, som jag fick när jag fyllde år någon gång tror jag, och sen har jag en bouzouki, så har jag en stor till, och så har jag en bariton, en nylon. Och så bad jag om en 12-strängare en gång, men då sa han, det kan du köpa vad skit som helst, men låter likadant allihop.